I den här duellen ska programledaren Ann Söderlund utmana mig med en glasnudelsallad. Jag ska ha de där överkokta nudlarna som du har där. Och sen ska jag ha räkor, lite kräftstjärtar. Och sen ska jag ha lite gurka, chili, lime, lite nötter. Det spelar ingen roll om det är såna här eller om det är vanliga jordnötter. Vitlök, lök. Bra! Med dig? Och det viktigaste är allt, koriander. Koriander, bra. Börjar du så börjar med mig. Medan Ann kör de klassiska thailändska smakerna väljer jag att göra en annan variant såklart. Jag kör med sardeller, zucchini, lök och paprika. Men du verkar inte vara så förtjust i thailändsk mat. Jo då, vi ser det. Men jag bara glasnudlar är bara det som jag tycker liksom jag kan hellre kyssa min syster. Nu har jag ingen syster, men det hade smakat lika illa. Nu ska jag bara smaka av min lilla tsetse. Om det river. Får jag också smaka den? Ja. Vad oroväckande god. Vad fasen? Du tycker inte jag ska ha något mer i såsen? Du ska ha något mer i såsen? Ja, lite mer vitlök kanske. Nej, jag tror den var jättegod. Jag tror den är helt perfekt. Det där tycker jag ser helt slämmigt ut. Ska man inte äta också med ögat? Det är någonting du verkar ha missat. Alltså, ni ska veta också här att när Anna har suttit i sminket här i cirka 2 timmar så hon... Tina, kan du hacka min lök? Tina, kan du finhacka min chili? Sån är hon. Ja, då är vi färdiga. Då ska vi se vad juryn säger. En trevlig smak. Uppskattar mycket de här nötterna och koriandersmaken. Alltså vad som är trevligt med det här är att man blandar mycket grönsaker. Jag tycker detta är lite svårt för jag gillar att den här är väldigt lekfull, den första. Här är resultatet. Jag känner mig nervös. Det luktar Tina faktiskt. Det luktar fisk. Där tar vi. 2-1.